Nu så har Ari Palo från Köping tagit plats här hos oss i Nyhetsmorgon. Välkommen hit. Tack. Hur är läget? Jo, det är bra. Mm. Är det pirrigt? Nej, det är lugnt. Skönt. En som håller tummarna just nu på hotellet, det är din fästmö Elisabeth. Ja. Eller hur? Ja. Mm. Får hon åka med när du tar din mahognybåt då? Ja. Ja. Du, vad är det här för mahognybåt? Ja, det är en kriskraft. En vad då? Va? Barrel back, om du vet. Nej. Riva. Du säger en massa ord, men de flyger liksom så högt över våra huvuden här. Ja, ja, det är en amerikansk sån här som man åker ut på. Tar en åktur. Men sen... det speciella är väl ändå att du har byggt den själv? Jajamän. Just. Jag ritar den med. Ja, oh, det är ju fantastiskt. Vad heter den? Blue Mary. Okej, okay, du kanske får döpa om den till Triss. Jaha. Varsågod och ta en lott. Ja, tack. Tar jag locket så tar du lotten och sen så kör vi så det ryker. Spännande. Tänk att bygga en mahognybåt på 6 meter och rita den. Ja, den var faktiskt större från början. Vad hände? Gick den av? Den fick ett rum i garaget. Mm. Jag hade 20 mm kvar till dörren så att det var för stort. Oj då. Ah, ja, det är stort nog 6 meter. Ja. Eller hur? Ja. När sjösatte du henne? 2008 sjösatte jag den. Ja. Jag började bygga den 2005. 3 år? Bra gjort. Ska du ha pengarna till båten? Nej, den är ju färdig så att... Inget att komplettera när? Nej. Nu är det bara njuta? Ja. Vad händer här? Ja, det händer att det finns lite av varje. Lite av varje. Vi får se vad det blir på sista här nu, Ari. Ja. Helt enkelt. Hej, hej. Hey. Yay! Hey! 250 000! Ja, tack. Grattis. Ah, nu tror jag Elisabeth sitter på hotellet och jublar lite. Ja. Ah. 250 000 kronor. Ja. Trevligt att ha dig här och krama båten från oss. Ja, det ska jag göra. Känns som att vi inte hade riktigt samma båtkunskaper som Ari. Nej.